Ja, och led vänster, är det bra? Där ja, bra Linnea. Bra. Och så försiktigt ställer du över vänster igen, men tappar inte där på höger nu. Bra. Duktig. Så att du kan rida lite större trav, mest för sätet. Du liksom gungar igång lite större steg. Takten. Ja. Bra, och lite större steg nu. Positivt. Ja, det är rätt. Så ska man loss. Trycker vänsterhanden. Tappar inte på höger. Tappar inte. Du bara sitter där du sitter. Ja, det är rätt. Bra, där är bättre. Bra Linnea. Lägger du en liten volt igen. Försök känna att han följer med när du vänder. Ja, runt in i skänken. Ytterskänken in till. Så att han sladdar ut med rumpan. Ja. Duktigt. Ja, byter du varv. Det är bra. Takten kramar lite på högertygen där. Kommer du på vänster. Så högerskänken in till. Jag ska försöka ha samma känsla i det här valvet. Så dra han på yttertygen. Man får inte bli låg. Det är rätt. Det är ingenting om man är lite för rak. Nästan bättre där. Precis. Man stäng kolla att du kan börja. Och mycket bötterna. Högerskänken. Ja, lite till ändå. Ja, du kan försöka börja lite mer ändå runt högerskänken. Ja, bra. Ja, bra. Ska följa med. Precis. Ja, så lätt av. Bra. Duktig. Lägger du volt igen sen. Snabbt och lätt igen följa med. Du rätar upp dig så du faller fram. Och sväng. Högerskänken. Lätt. Ja. Duktig. Linnea, du känner att du äntligen kan driva fram till sätet. Bra. En gång till lägger du volten. Ja, han ska följa med. Ja, precis. Ja, och runt in i skänken. Ett varv till på den volten. Takten. Ja, och sen lättar upp. Duktig. Fånga upp på yttern. Ja, det är bra. Det var där nere. Där är fint. Och klicka använda. Ja, tänk på. Klicka använda så jag kan dra. Hela tiden var då. Ja. För att kunna lätta höger igen. Ja, precis. Det är bra. Det är bra när du får lite kvickare i fötterna. Ja, det är rätt. Ja. Och så lättar du lite höger igen sen. Bra. Ja, takten. Räta upp dig och sitt. Man får inte bära iväg här nu. Man får inte gärna gå fram. Man får